Alldeles strax ska vi prata om en ljudtekniker som har spelat in musik under lång tid med Michael Jackson. Här, en av de senare låtarna som kom, One More Chance. I år så är det 4 år sedan som den geniförklarade artisten Michael Jackson avled. En person som kände Jackson väl och som var med under hans storhetstid var studioteknikern Brad Sundberg. Han var studiotekniker på album som Bad och History och jobbade med Michael Jackson i 18 år. Idag så turnerar han jorden runt med ett seminarium som handlar om hur Michael Jackson arbetade i studion och om hur han gjorde sin musik. Idag finns han i vår studio. Hello Brad, welcome to the show. Thank you so much, Rata. It's great to be here. Why is it and what is it you teach people about Michael when you're doing these seminars? I take people through a chronology of the albums like Bad, Dangerous, and History, and I tell them the backstories of those songs, and I play some early versions, and I try to make them feel like they're in the studio with Michael. Han håller alltså föredrag där han visar hur en låt växer fram i studion från de album som de har jobbat på tillsammans. Och det var fans som första gången i Frankrike då undrade hur var det egentligen att jobba med Michael. Och det var då han bestämde sig för att göra det här. Hur mötte han själv Michael och vad tänkte han om när han träffade honom första gången? I was a runner at Westlake Studios in 1985 in Los Angeles. And I would be walking up and down the hallway, you know, to empty a trash can or bring a cheeseburger or something. And Michael was there recording Captain EO. And we would just cross paths with each other in the hallway. And it's a tiny little studio. And we would just chat in the hallway and get to know each other. And over the course of time, he invited me to sit in on what was going to be the Bad album. So I spent the next 9 months in the studio just sitting on a couch and helping out while they made the Bad album. Från början så träffades de i korridorerna för att Brad jobbade som en hjälpreda och sprang och flyttade papper eller tog reda på saker. Var det någon som behövde en hamburgare eller en cheeseburgare, då var han där och lyfte. Och till slut så började han småprata med Michael eftersom studion var väldigt liten, så de stötte på varandra i korridoren och till slut frågade Jackson om han ville vara med. Och då blev det så att han satt i rummet och var med och lyssnade när Bad kom till. Michael Jackson hade ju en apa som heter Bubbles, så tydligen så var ett av de första grejerna som Brad fick hjälpa till med var att ta hand om den här apan. Bubble. I heard you say Bubbles. It was not uncommon for Michael to kind of surprise us and show up with, you know, Bubbles might come or one of the snakes. And of course when Michael was singing a vocal, we couldn't have the chimp running around the studio, so I would be assigned to hold the chimp while Michael was singing. Det var ganska vanligt att han tog med sig djur. Var det inte en orm så var det just Bubbles då, apan. Och då fick ju såklart Brad ha apan i knät. För det funkar ju liksom inte att stå och sjunga in plattan med en apa bredvid sig i studion. Did it feel strange when the monkey was there? That's a great question, because it didn't. Michael was, he was a really fun person to be around. So for him to bring, you know, Bubbles in or, you know, possibly a snake or something, it might have been a bit unusual, but we really had fun. There was nothing, you know, strange or bizarre about it. It was more him just bringing some fun into the studio. Det var inte speciellt märkvärdigt, utan man visste liksom bara att Michael är Michael och han tar med sig en apa eller en orm, och det kändes helt naturligt att han faktiskt gjorde på det sättet. It seems, and sometimes you get the impression that he was a very childish person or childlike person. What is your impression? Yeah. He loved innocent things. He didn't like to be around, you know, people that were vulgar or angry. He liked to surround himself with people and things that made him happy. And a lot of those things, you know, happened to be something as simple as a water balloon fight, an amusement park. He seemed to enjoy things like that more than some of the things that adults might not fully understand. Why was that? Well, I don't pretend to know everything about him. But he was essentially robbed of his childhood. I mean, he was on the stage, I think, from the age of 5. And he would have grown women throwing themselves at him. And that's so he wanted to go back and recapture just what it was like to be a kid again, which is part of the reason he loved being around kids, because they didn't want anything from him. They just wanted to have fun.
Michael Jackson rånades, kan man säga, på sin barndom, berättar Brad, i och med att han stod på scen ända från den yngsta åldern, och därför så vill han återuppleva barndomen, så tror jag i alla fall Brad. Jag säger inte, säger Brad, att jag vet allt om honom eller kan analysera honom, men det är så jag har uppfattat det i alla fall. Det var roligare för honom att ha vattenkrig med ballonger eller gå till en nöjespark, och det var lättare för Michael Jackson att vara med barn som är oskyldiga än vulgära vuxna eller arga människor. Han ville ha kul, helt enkelt. Vi ska lyssna på ett klipp som Brad har med sig. Vad kan det vara för något då, tro? I've got just a little soundbite that I want to play for you. Michael and Bill, and I'm kind of in the back loading up a tape machine, and we had hundreds and hundreds of moments like this. Like a rolling stone. Like the FBI. Hear that? What's like that? The CIA. Sounds familiar. John Lennon. Like the BBC. Oh. What song is it? B.B. King. They called it Can You Dig It? And Doris Day. Dig it. Dig it. It's like a little short piece, like a transitional thing. He's just screaming out stuff. I'm telling you, it would be neat for you sometime just to hook up your electric guitar or whatever and just start playing and get me a mic and out of the moment, you know, okay. Which would be really, really fun. A lot of magic is created out of the moment like that. It really is. You think they'll always have those big tapes like that? You think they'll ever do away? I'll give them a few more years. Yeah, it seems like they've been that big and that heavy ever since I've been working in studio. Yeah. Everything else has changed. And this, all these chord things, I'm shocked that hasn't changed by now. Michael Jackson i studion alltså diskuterar hur bandspelarna ser ut och diskuterar också sladdar. Hur länge kommer band att snurra? Ja, inte numera kan jag tala om. I alla fall inte när vi gör radio. Vart fick han låtarna ifrån då? Where did he get the ideas from his songs? I asked him that exact question one day. And he looked at me without any hesitation. He said, they're gifts from God. I wake up or I have a song in my head. And he said he can hear it. Start to finish, all the parts. That's why we would always, sometimes we'd give him a cassette deck just to carry around. Remember cassette decks, you know, from the 80s. In case he had a song idea, he could just quickly get it on tape. Musiken var en gåva från Gud, svarade Michael när Brad frågade honom en gång. Han kunde inte förklara varifrån det kom, utan de fanns bara där. Så till slut så gav de honom en kassettbandspelare så att han kunde ha med sig den vart han än gick. Och ibland ville han stanna kvar, för det fanns fortfarande låtar inne i kroppen och den skulle komma ut. Och då kunde man sitta och jobba till 4 på morgonen. Michael Jackson var ju på något sätt ungdomen personifierad även när han blev äldre, så jag antar att det hade varit svårt för honom att leva vidare. Jag vet inte hur Brads tankar går kring det. You know, I was excited about the This Is It tour. I think, you know, to use his words, you know, this was going to be the final tour. He didn't believe in doing anything part way. It had to be 100% delivery for the fans, or he wasn't going to do it. So, you know, sadly, I think his body was getting tired. I don't think he was embracing aging. None of us like getting older, but I think he was probably having a little more of a difficult time with it. He always had sleep problems, and he would just work and work and work and work until he would just fall over and, you know, take a nap or crash for a few hours, and then he was up and doing it again. So your body can only take so much of that. Brad säger att han hade sett fram emot This Is It-turnén, men han visste också att om Michael Jackson skulle göra en turné så ville han göra det 100%, minst sagt. Och eftersom han hade haft sömnproblem och försökt bota det med att jobba och sen bara ramla ihop, så tror han att kroppen tog väldigt mycket stryk. Och till skillnad från alla andra så kanske Michael Jackson hade lite svårare för att åldras. Tack så mycket Brad Sundberg för att du var med i P4 Extra. Thank you so much for your time. And what is your favorite song? For me, it's probably Human Nature. So let's listen to it. Well, thank you. Michael Jackson och Human Nature. Låten som hans ljudtekniker Brad Sundberg alltså valde. Och vill ni höra lite mer snack mellan mig och Brad, då kan ni gå in på P4 Extras hemsida. Där pratar vi bland annat om anklagelserna mot Michael Jackson om pedofili.